Det är alldeles, alldeles underbart. Blandat med en rejäl dos skrik och panik. Jag pratar förstås om småbarnslivet och säger därmed välkommen till Teresa Tingbrand, hjärnan bakom det här projektet. För att man måste nästan kalla det ett päron till morsa. Det var blogg, det är Instagram och nu har det blivit bok. Ja, det kan man säga. Tack så mycket. Och jag tänker så här, den heter ett päron till morsa om livet som småbarnsförälder. Mm. Det skulle nästan heta sanningen om livet som småbarnsförälder. Ja, the true story. Det sådär. Är väl kanske det jag försöker visa måste jag nog säga. Ja, men det är det verkligen. Min sanning i alla fall. Ja. Sen så kanske det är så att vissa känner igen sig. Men, Du blev ju mamma för första gången för 4 år sedan till din lille son. Och berätta, vad var det som gjorde att du fick idén till att starta det här? Men det var och börja teckna. Ja, alltså det var ju, det började liksom i det här kaoset och liksom förvirringen som är där i början när man är så här, gör jag rätt nu och hur ska jag bete mig och googlade på allt och så här. Så börjar man ju så smått inse det absurda och nästan komiska i den här förvirringen och osäkerheten som uppstod. Ja. Så då började jag liksom samla på mig så här situationer som man tänkte att ja, men det här skulle faktiskt kunna bli en liten kul stripp, för jag har alltid gillat att teckna och rita så där. Ja. Så då började jag samla på mig idéerna och sen så under föräldraledigheten kanske man inte har så här mycket tid och rita. Nej. Men jag började lite smått och sen så mot slutet när jag kom tillbaka till jobbet egentligen så började jag på allvar då med blogg och sen då även Instagram. Men det här är ju ett sånt där lite klassiskt byrålådeprojekt. Ja. Du har ändå gjort det, hade varit en dröm. Och så... Absolut, just den här illustrations- och tecknardrömmen som man har legat där i byrålådan och nu då så tog jag chansen. Vad var det som gjorde att du vågade ta steget då? Nej, men jag tror nog att så här, det kanske var just det här att när man får barn så den gamla klyschan att det blir en uppstanding i livet. Man blir liksom så här, man börjar tänka på vad som är viktigt och på ett annat sätt kanske. Mm. Och det här var ju en gammal förträngd dröm att rita. Så att, Men vi måste, jag tänkte så här, innan vi pratar vidare, vi måste titta på några exempel för dem som, jag följer ju dig Dora, för de som inte gör det. Vi har den här till exempel. Såsen vidrörde pastan. Vad är det här för situationen? Ja, är det självupplevt? Det är ju straight from reality kan man säga. Och det här är ju också då omslaget på boken för den är ganska talande för ganska många teckningar där. Och det här handlar ju ganska mycket om det här lagen om separering av födoämnen. Alltså att födoämnen inte får vidröra varandra. Det är ju ganska vanlig grej hos kanske 2-3-åringar. Mm. En grundlag kan man säga. Mm. Men det kan ju också lika gärna vara så här, ska man dela äpplet eller inte dela äpplet? Nej. Ska man dela spagettin eller inte dela spagettin? Ja. Det här är ju så här absurda situationer som uppstår i vardagen. Ja, hur många gånger har man inte velat klistra ihop ett äpple? Liksom? Exakt. Mm. Och det blir fel hur man än gör. Mm, och det försöker väl den här bilden visa då kanske. Vi har ett till exempel här. Vi ska titta här. Koka lite. Vad är det som händer här? Ja, men det handlar ju lite grann om den här första tiden som jag beskrev där. När man är så här osäker och funderar, gör jag rätt nu? Och man ska koka allting och ingenting får bli fel och så där. Och då är det väl att det kan gå lite till överdrift med kokandet. Och det här är nästan från reality. Men jag tänker det. Hon har ju din fläta där och det finns ju lite likhet. Där är ju det är ju mitt alter ego så är det ju helt klart. Du bjuder på det. Ja, jag bjuder på det. Ska titta på ett exempel till, Teresa. Ja, det där vad är det som händer här? Det där är de här olika sovställningarna. Jag återkommer till det i boken. Det finns ju en hel del olika variationer på det kan man säga. Ja. Och vi har ju bökande grisen, elvispen, högerkroken är populär också. Och det är ju det här att man får liksom stå ut med några små grejer på natten. Men ändå så vill man ju ändå sova, i alla fall jag. Nej, kan men inte sitta mig. Kan säga att jag är glad att det finns tv-smink ibland när man har fått en sån där liksom, rejäl verkligen. Smocka verkligen. Det kan man få. Av sitt älskade barn. Men hela det här bygger på att du driver med den här osäkerheten och att vi är så nervösa då, som förstagångsföräldrar. Det var verkligen så för dig också då, Issa? Ja, alltså det var ju det. Alltså den här känslan av att gör jag rätt nu? Och liksom, duger jag verkligen som förälder? Och någonstans så att driva med det och driva med de här liksom, tillkortakommandena gör jag att det blir någon slags förlösning eller liksom avdramatiserat. Ja. Men hur hittar man humorn i det då? Ja, men jag tycker att... För när man står där så är det som att världen faller samman. När man står där i hallen på påklädningskaoset så är det inte roligt. Men sen på kvällen så sitter man ju där på sängkanten och tänker att det här är liksom, jag älskar dig så mycket så att det sprängs nu och då kan man också skratta åt det där som hände. Och då försöker jag liksom göra det
komik av det där. Ja. Och jag försöker jobba lite med filmreferenser. Jag är en gammal så här filmnörd, så jag har lite så här, försöker se filmscener framför mig som jag då omsätter i småbarnslivet. Så att jag, det finns några sådana exempel i boken. Ja, jag undrar om vi har någon sån kanske? Har vi kanske en bajsroulette här till och med? Är det en filmreferens? Ja, bajsroulette är absolut en filmreferens som jag har smygit in här. Det är ju den här ryska roulette-scenen i Deer Hunter som jag helt sonika har försökt göra någon slags variant på. Men det är ju det här klassiska scenariet som vem ska komma torka? Vem kommer liksom få... Blir det, vem ropar han på? Ja. Yes. Men hur mycket kan man, alltså ser du i stunden nu som du ändå jobbar med det här så mycket, kan du liksom i de värsta stunderna då försöka se något roligt ändå? Ja, alltså nu blir det ju lite så, det blir som en yrkesskada i och med att jag hela tiden ser seriestrippar framför mig, så blir det ju så. Men jag måste ju säga att det är ju lika fullt, alltså det är lika jobbigt ändå i stunden när de här liksom kaossituationerna uppstår. Mm. Så tänker jag ju så här, åh jävlar, den sämsta mamma, hur ska jag göra, vad gör jag rätt nu? Jag tänker fortfarande så, det är inte så att jag skrattar då liksom. Nej. Men sen så, om man kan omsätta det i en seriestripp, så kan man ju skratta sen, framförallt tillsammans med läsare och följare, för det är det som är så roligt med det här, att det har blivit en ganska stor respons, väldigt fin respons från läsarna och följarna. Och, vad är det för reaktioner du får? Ja, men alltså, för det första så är det ju att de får skratta, det tycker de är liksom bara det, men också har det kommit allt mer det här att de känner sig mindre ensamma i den här osäkerheten och känslan som man kan ha, det här med världens sämsta förälder, känslan som ja, men jag tror att de tycker att det är lite skönt att det finns andra som kan känna så. Så det har blivit väldigt så här, det betyder mycket för mig att få höra nu att det tydligen kan också bidra till det. Liksom. Mm. Är det också ett budskap du vill nå ut med utöver skratt? Ja, alltså, först och främst ett humorprojekt, men som ändå har det här not alone-känslan över sig. Som att du duger. Ja, men man duger, man behöver inte vara perfekt. Jag är inte perfekt på något sätt, jag försöker driva med det och jag hoppas att... Det uppskattas. Ja, men det tror jag att jag vet. Vi måste titta på den här kontrasten också. Den tycker jag är fantastisk. Det är ju just det här du sa. Liksom. Hur kan det vara så att man blir så tokig på dem på morgonen? Nej, men det är precis det där. Och också de där tankarna. Alltså den där ritade jag liksom faktiskt nästan samma kväll, tror jag. För när jag hade känt så där. Och när man ligger där och bara, det här, alltså, hur ska det vara så här? Ska det vara så här? Ja, det ska det tydligen. Men det spelar ingen roll, för kärleken är lika stark för det. Och, för det kan ju vara ganska fula känslor. Ja, men så. Exakt. Och, men då att man liksom får ventilera det, det blir en ventil. Ja. Och att man då får skratta åt det. Ja. Den liksom eländeskänslan. Ja. Men det där är straight from reality. Det förstår jag. Och så är det så härligt också att när de väl sen har somnat då, så vill man bara väcka dem. Ja, ja, absolut. Absolut. Då vill man ju, då är det in och kolla och bara, kanske kan vakna lite grann bara, lite. Ja, fy vad hemskt. Du, och får jag titta på en till av mina favoriter här, det är den här De sju dödssynderna. Man får ju man får gå in på din blogg sen och kolla här, den finns säkert också. Men här är den finns med i boken också. I boken, förlåt. Ja, ja, nej, men exakt. Jag har väl försökt göra en liten blinkning till Dantes. De här sju dödssynderna. Och det är väl det här just lagen om separering av föda och själviska hissknapptrycket, om du råkar trycka på hissknappen. Så att inte... Gud nåde. Ja, Gud nåde. Och ja, du säger felaktigt klädval, det är saker som sker i fel ordning, du måste börja från början. Om man då inte gör om allting från början så är det kört. Och ja. Alla de här sakerna som man tänkte innan man blev förälder, att det där kommer inte jag göra. Nej, men exakt, för man tänker ju så här, men vadå, herregud, mitt barn kommer få äta det som jag lagar och så vidare och så vidare. Det men det är så inte att de så enkelt. Ska göra det. Nej. Ja, det är otroligt befriande och jag skrattar mycket med dig, ska veta. Vet du vad jag tycker du ska göra nu? Nej. Tycker att du ska gå och ta en selfie, Magnus Karlsson. Ja, jag kanske vågar det då. Ja! Jag var så glad att höra att han skulle vara här. Det är så här, Whipping Willis är gamla favoriter till mig. Ja, det tycker jag verkligen du ska göra. Han är ju här i kulisserna och ska alldeles snart spela också. Mm. Tack så mycket, Therese Tingbrand. Och lycka till med detta. Tack.